Så vi redovisar också gissa facet innan vi lägger av för idag. Så tittar vi på bilderna som vi hade att titta på. Det där var de två ansikten som vi satt ihop. Peter, har du någon aning om vilka det är? Det är ju inte Jörgen i alla fall. Ser du ut om det här, Peter? Ser du vilka det är? Jag vet faktiskt det. Jag kan inte säga det, det avslöjar jag. Nej, men det här är ju, folk har redan svarat. Det är en vinnare, Daniel Palmberg där. Den ena är Maria PH. Ja, båda har varit med i programmet idag. Det var inte jag i alla fall. Du hade inte sett honom. Känner du inte igen dig själv? Jag hade lite koll på det. Jag hade inte det faktiskt. Det var en gammal bild. Det var en gammal bild. Du får skylla på det. Ja. Vad roligt. Jag tycker det är väldigt koll. Ja, men Daniel Palmberg såg det i alla fall och vinner en Gissa Face t-shirt. Vi kanske kan fixa en autograf från dig, Peter, den också. Eftersom det var du som var där. Ja, det var starkt. Jag kunde inte. Det var rätt otroligt. Ska vi titta på bilden för imorgon också? Hinner vi det innan vi säger hej då? Då ser det ut så här, den som ni kan gå in på sajten och gissa på. Där ser man ju direkt att det är Borsén och Jörgen Jönsson. Eller är det några andra? Bäst vi inte säga för mycket nu. Vi får se. Tack så mycket för att ni kom hit allihopa och tack för att ni har tittat. Och Magdalena, lycka till i nästa OS. Bra. Vi ses imorgon igen 22.15 i Alla snackar Sochi.